Så, hej och välkomna allesammans. Innan jag startar igång här så tänkte jag bara kolla att jag hörs. Om jag bara kunde få en bekräftelse på det från någon. Perfekt, tack Sandra. Lysande. Frida Gran heter jag, kundansvar och säljare här på EG. Och jätteroligt idag är att vi har så många med oss. Jag vet att det är många som har varit med och lyssnat på våra webbinarier sedan tidigare. Men jag vet också att vi har några som är med för första gången. Så jag tänkte ge en liten introduktion här innan jag lämnar över ordet till Axel. Och det här är ju som sagt en webbinarieserie om Synergy och Synergy Trade. Och vi har haft tre stycken webbinarier sedan tidigare. Det här är det fjärde. Det vi har pratat om tidigare, det var att vi började med ett webbinarie där vi pratade generellt om Synergy. Sen fortsatte vi med att berätta om hur man bygger produkter i Synergy. Och därefter pratade vi om hur man lägger till en ny kund, kontrakt och leverans. Och idag är vi alltså inne på nummer fyra där vi kommer att prata om fakturering och faktureringsprocessen. Hur man kan effektivisera den. Efter det här webbinariet så har vi ett webbinarie kvar. Och det har vi den 24 november. Kommer att handla om prognoser. Också lite spännande. Så att, jag hoppas att ni även kommer att följa med på det webbinariet. För er som är med för första gången så tänkte jag berätta att det här webbinariet spelar vi in. Så om det är någonting ni vill titta på en gång till eller om ni kanske ser att det är någon annan för ert företag som skulle ha nytta av den här informationen så kommer ni att få en länk sen efter mötet till den här inspelningen så att ni kan kika på den eller sprida vidare. Och har ni några funderingar så går det jättebra att ta dem tillsammans med oss här direkt via chatten. Alternativt så hör ni av er om det är någon fråga som ni vill fördjupa er i lite mer och ta efterhand istället. Det var det jag tänkte säga. Axel, du som ska hålla genomgången här. Jag lämnar över till dig så får du presentera och gå igenom lite mer kring dagens agenda. Tack så mycket. Jag heter Axel Sundström. Jag är ansvarig för den här affärsenheten som jobbar med Synergy och CST. Och idag ska vi prata om fakturering i Synergy. Till att börja med så tänkte jag förklara hur processen fungerar, vilka olika steg har vi. Sen kommer vi då en gång genomgång av de olika stegen i processen. Och även vad som händer efteråt om man har ändringar i underlaget som användes för fakturan, till exempel att man har ett pris som ändrar sig retroaktivt eller en förbrukning som ändrar sig retroaktivt eller så vidare. Då kör vi igång. Faktureringsprocessen, som jag ser det, består av olika steg i de här fyra stegen. Det första steget är att man förbereder faktureringen genom att man säkerställer att man har all data. Saknar man data så kan man estimera uppgifter, både pris och förbrukningar och så vidare. Man kan räkna ut om man har uppgifter man räknar ut i förväg så kan man göra det också. Till exempel räkna ut en ny uppdaterad årsförbrukning om man använder den i sitt underlag till fakturorna på något vis. Nästa steg är att beräkna. Då tar man fram fakturaunderlagen som räknas fram enligt den produktkonstruktion som man har gjort. Och när man har gjort det så kvalitetssäkrar man fakturaunderlagen. Man försöker hitta de som inte ser bra ut. Man rättar till de som inte ser bra ut. Hittar varför de inte är bra. Fixar det. Räknar om dem. Tills man är nöjd. Och när man är nöjd med sina underlag så fakturerar man. Då skapar man fakturor, bokför intäkter och skickar fakturan till kunden. Så det är det här vi ska prata om idag. Grundläggande för den här processen är att man gör det här på ett urval av anläggningar. Så man definierar sina olika urval som man kör genom den här processen. Och urvalen bygger på villkor som man sätter själv på kunder och anläggningar. Så man grupperar dem i olika grupper. Och det här tänkte jag visa faktiskt.
på en gång, för att det är lite grundläggande för de andra processerna att förstå hur det här fungerar. Så den här grupperingen finns då under fakturering i systemet, där man heter urval av faktureringspunkter. Så om vi gör en sån, så kallar man den för någonting. Så då kan man säga kunder med solproduktion till exempel, om man vill hantera dem separat. Men det är bara ett exempel. De här urvalen kan vara på specifika kunder, så man kan välja några specifika kunder. Om man har väldigt stora kunder som man vill hantera separat, så kan man väl peka ut de kunderna. Man kanske vill ha vissa produkter, eller man vill inte ha vissa produkter. Då kan man exkludera vissa produkter också. Och då tittar ju systemet på vad man har ett aktivt kontrakt på just nu. Sen kommer man till själva villkoren, och det är här man kan välja då olika saker. Man kan välja fält på kunden, faktureringspunkten i olika former. Så om man tittar på faktureringspunkten då, i mitt exempel solproduktion, så har vi då en i Sverige något som heter tidsserie någonting, tidsserieprodukt. Där man kan då säga att den är solkraftsproduktion. Då får jag alla anläggningar som har den här tidsserieprodukten. Kanske ett galet exempel, men det är i alla fall ett exempel. Ni förstår att man kan göra vilka urval man vill på vilka fält man vill här för att gruppera sina kunder. Så när jag är klar med den så har jag mitt urval. Och det här urvalet är då det jag använder sen när jag fakturerar. Så det är väldigt flexibelt här. Man kan göra precis vilka urval man vill och gruppera och filtrera anläggningar. Både på kundnivå och på anläggningsnivå. Då går vi tillbaka till bilden här och ska prata vidare om själva processen. Det man då gör är att när man förbereder så säkerställer man att man har alla data, man har priser, man har mätvärden. Man kan köra sina beräkningar, räkna ut årsförbrukningar eller om man har andra specifika uppgifter i sin produktkonstruktion, så kan ju det behöva räknas ut i förväg. Sen kan det vara så att man saknar värden på, man har inte fått värden på några anläggningar, och då kan man göra en beräkning, en estimering på dem. Och när man sen får verkliga värden så kommer systemet korrigera det automatiskt. Så det är det man börjar med, och verifiera att man har uppgifterna i systemet. När man sen gör beräkningen så startar man den på sina urval som man har definierat. Och så får man ett resultat där fakturaunderlagen kan ha olika status. Om det gick bra så får den status ny. Sen kan man ha varningar. Det kan vara till exempel att man har gjort en faktura på beräknade värden som man har ställt in att man vill få varning för. Då hamnar de i en speciell grupp med varningar. Det kan bli fel. Det gick inte att genomföra beräkningen av någon anledning. Det kan vara att det saknas värden och vi har valt att säga att vi ska inte tillåta fakturor med saknade värden. Det är ganska normalt. Då hamnar de som fel. Den fjärde är ignorerad, och det är då att det inte finns något. Det finns inget att beräkna. Det kan vara så att man har redan gjort fakturan för den här perioden och skickat den till kunden. Då finns det inget att beräkna, och då hamnar den där bara för att systemet bekräftar att den har tittat på den och det fanns inget att fakturera. Så de behöver man egentligen inte bry sig om man inte tycker att det borde ha funnits något att fakturera. Ja, när man då har sitt underlag så ska man kvalitetssäkra det. Det går ut på att hitta dem som är fel och försöka fixa dem. Där har vi olika möjligheter för att filtrera, för det är oftast väldigt många man gör på en gång. Så man kan inte gå igenom en och en, utan vi har en filterkonstruktion som jag kommer visa alldeles strax. Till exempel kan man jämföra med föregående faktura, man kan hitta små och stora belopp.
Och hittar man då ett som man inte är nöjd med, som tycker verkar konstigt, så går man in på det, tittar på vad det är som har orsakat problemet och rättar till det, och så kan man bara klicka på och räkna om den. Så där håller man på tills man är nöjd. Och sen fakturerar man. Och det gör man då i CST. Så det går ihop med alla andra nyttigheter och samfaktureras om man vill göra det. Då ska vi titta på den processen i systemet. Så tillbaka till applikationen. Till att börja med den här förberedelsefasen, så har man ju här lämpligen på sin startsida statusen, och den kan man ju följa upp under hela månaden. Så här till exempel har vi ser att vi saknar 255 timvärden. Och det här behöver man då göra innan man löpande under hela månaden, men då kan man ju då se här, man får en bild på vad är det för timvärde vi saknar, och så kan man efterlysa dem. Så, skicka ett mejl. Jag tänker inte skicka något mejl till Vattenfall just nu, men ni förstår att den här förberedelsefasen är ju egentligen under hela månaden, i alla fall vad gäller timvärden, timavräknad, det är anledningen. Man kan ha koll på om vi har fått avläsningar som inte går in och så vidare. Så det mesta av det syns här på första sidan. När man sedan fakturerar, då går man in under fakturering och fakturaberäkningar och skapar en ny fakturaberäkning. De här kan man kalla vad man vill. Man kan säga, sen anger man då en fakturagruppreferens, och det är den koden man sedan anger i CST när man skapar fakturorna. Då kommer den plocka upp underlagen som är märkta med den här koden. Sen har vi två val här. Det första är tvinga avstämning. Det har att göra med om man har en produktkonstruktion där man har feldebitering med en avstämning senare. Att man räknar på preliminära värden och sen stämmer av mot verkliga värden slutet på året. Eller så. Det kan finnas olika. Det är inte så vanligt på just el i Sverige, men det finns andra scenarier där det här är bra. Och då kan man då när man kör en fakturaberäkning säga att nu gör jag en avstämningsfaktura på de här. Den här valet här exkluderar slutfakturor. Det handlar om att man kanske vill köra alla vanliga fakturor för sig lite fortare och sen titta noggrannare på slutfakturorna. Så då kan man välja att ta bort slutfakturor ur en beräkning. Om det finns en slutfaktura så tar vi inte med den. Sen sätter man sitt beräkningsdatum. Just den första i månaden. Och sen väljer man då sina urval. Så här har vi alla urval. Vi har det vi skapade nyss. Som produktion. Så här kan man välja flera stycken. Så man kan ju säga några stycken. Och lägger till dem. Och det är det man behöver göra. Sen trycker man klar. Och då startar den igång en fakturaberäkning. Och då ser man den här. Då håller den på här. Om vi inte vill vänta på den så har jag en här som vi kan titta på. Så här kommer det se ut. I den här har jag fått 23 varningar. Bara varningar. Här ser vi direkt en översikt att vi har 23 varningar. Varav 21 är att det finns beräknade värden, och vi har 23 varningar för mätaravläsningar som verkar konstiga av de här 23. Så jag går in på dem. Då ser jag här att jag har massa saker. Jag kan direkt se varningarna här ute. Nu är det här bara 23 stycken, men tänk att det här var tusentals. Då vill jag ju kunna titta på de här underlagen med filter och försöka hitta. Även om de ser ut att vara okej här. Om det inte hade varit varningar utan de är okej, så vill jag ändå kolla att de är rimliga. Då har vi en massa filtermöjligheter här. Till exempel kan jag kan välja specifika kunder om jag vill granska dem. Jag kan filtrera på fält på kunden.
Så jag kan göra de här typerna av urval här också. Kan filtrera på produkt. Procent som är det här fakturaunderlagets belopp jämfört med föregående fakturabelopp. Jag kan välja totalbeloppet. Om det är större eller mindre än något visst. Jag kan titta på föregående fakturas totalbelopp. Vilket bolag det är som fakturerar. Om jag har flera elhandelsleverantörer i systemet så kan jag filtrera på det. Jag kan filtrera på vilken typ av varning vi har fått. Jag kan filtrera på om det är en slutfaktura. Och så vidare. Massor med olika saker. Så om jag då säger att jag vill titta på alla som är större än 1000% av föregående faktura. Så kommer jag hitta några som jag kanske vill titta på i alla fall och bedöma om de är rimliga. Men det här kan ju vara problematiskt om den förra fakturan var väldigt liten av någon anledning. Så blir ju förmodligen nästa faktura större. Så jag kan kombinera de här villkoren också. Så här kan jag säga att föregående totalbelopp, om det är större än 100 kronor och den nya fakturaunderlaget är 1000% större eller mer. Då har jag det. Och sen kan jag välja, för att göra det här ännu smidigare, så kan jag då välja att sortera på procenten och visa den största procentsatserna först. Så då får jag den. Och just nu hittar vi ingenting, för det fanns väl förmodligen inga. Det är en demomiljö, vi har inga föregående fakturer förmodligen. Men poängen här är att om man gör sitt urval så här, så vill jag förmodligen återanvända det här nästa gång. Så här kan jag skapa ett filter som heter stor skillnad mot föregående faktura. Då sparar jag det. Och då har jag det här att välja på. Så då kan jag direkt titta på de här filtren när jag har mitt urval. Så jag kan bläddra mellan färdiga filter som innehåller en filtrering och en sorteringsordning och se de som jag borde titta på. Japp. Ska ta bort det här filtret så vi får några igen. Så. Se vad som händer nu. Så poängen är att jag ska välja rätt sån här. Titta på den här. Så här har vi en annan beräkning än vi håller på med just nu. Så det här, man kan börja med det här redan när beräkningen håller på. När man då hittar, med hjälp av de här filtren, hittar en uppsättning av såna här, så kan man då titta på dem. Man kan direkt gå in här och se fakturaraderna. Som man ser. I det här fallet har vi tre perioder som vi ser. Och i varje period så har vi de olika raderna vi ser på fakturan. I det här fallet så har det blivit en ganska stor korrigering. Vi ser att den korrigerar tre perioder gärna förut. Medan den här inte korrigerar. Så här ser vi att vi har. Så man kan direkt se här i bilden och granska de här en gång. När man sen är nöjd med dem så väljer man dem. Man markerar dem så här. Man kan välja alla eller man kan välja enstaka. Och så kan man då, om man vill räkna om den, så kan man räkna om den. Man kan godkänna den eller man kan avvisa den. Avvisa den tar man bort den och säger att vi tar inte med den här gången. Sen vill man ju då jobba tills den här alla är godkända. Och då kan man, och så kanske det är några man inte vill göra klart. Då kan man säga att de tar man sen. Då kan man räkna om dem och sätta in dem i en ny beräkningsbatch och fakturera dem sen. Istället. Så här jobbar man med det här tills man har godkänt alla. Så när jag godkänner den här så kommer den gå in och då är den klar att fakturera egentligen. Så då har jag en godkänd här. Så det var det. Det är själva faktureringsprocessen.
tillbaka till bilderna igen och prata om korrigering. Det händer ju saker i fel ordning ibland i den här branschen, och då behöver man räkna om historiska, sånt som man redan har fakturerat. Det kan vara att man har ändrat förbrukning, man har använt fel pris, alltså man har gjort ett misstag och använt fel pris. Man har gjort en förnyelse som var på fel dag eller något annat som betyder att man måste ändra datum som startat. Det kan vara lite vad som helst. Så vad händer då när vi korrigerar? Det är så att när ett underliggande värde ändras, systemet håller koll på vilka värden som är använda i faktureringen, både på mätvärden och på priser och allting sånt. Så när ett sånt värde ändrar sig, man går in och ändrar ett pris retroaktivt eller man går in och ändrar en förbrukning retroaktivt, så kommer automatiskt de fakturaunderlag vi har skapat och fakturerat flaggas som att de behöver räknas om. När man sedan skickar en nästa faktura till kunden så kommer den räkna om det föregående fakturaunderlaget automatiskt och lägga med en korrigering på nästa faktura. Korrigeringen blir bara så liten som möjligt. Vi tar inte med hela den föregående fakturan utan bara de delarna som behöver räknas om. Det är inte säkert att man behöver räkna om alla delar. Och så får man minusrader på precis de rader man hade på förra fakturan och nya rader som debiteras med den korrekta beräkningen då, utifrån de nya förutsättningarna. Och det är ju väldigt enkelt om man har en nästa faktura. Om den förra fakturan som behöver korrigeras var en slutfaktura, så behöver man ju se till att ta med den då. Så det finns en speciell notifiering på att det finns slutfakturor som behöver korrigeras. Det kan ju vara så att den går med automatiskt. Det beror på vilka urval man kör när man fakturerar. Men det finns ju en risk i alla fall att man har slutfakturor som inte kommer komma med. Därför finns det en notifiering om att det finns sådana. Så då ska vi gå tillbaka så kan vi titta lite på det. Gå tillbaka till applikationen igen. Så då har vi då här på startsidan så kan man ha den panelen här där vi ser vi har två. Vi har fakturor som behöver korrigeras. Och sen har vi den här slutfakturor som behöver korrigeras. Så man kan skilja på dem. De här är vanliga fakturor. Så de kommer ju förmodligen faktiskt. Det kommer bli en faktura till de här kunderna. Och då, så man behöver inte göra något åt det egentligen. Men det kan ju vara så att man vill titta på dem. Det kan ju vara stora belopp eller det kan vara viktiga kunder eller någonting. Så att man vill korrigera det här innan nästa faktura går iväg. Så för att titta på dem så går man bara in på och klickar på den. Då ser man här. Vi ser beräkningsdatumet, vi ser beloppet. Den var på. Och så vidare. Och här kan man då välja bara och säga så och räkna om. Då får man ett nytt fakturaunderlag. På den här. Så det här är ju ett väldigt smidigt sätt att hitta vilka fakturor som behöver räknas om. Jag funderar på om jag ska säga något mer om det här. Jo, här man har ju samma filter. Så här har vi, man kan ha sina filteruppsättningar här också. Göra sina filtreringar även på den här, för den här kan ju potentiellt bli väldigt lång. Listan. Så man kan jobba med sina filter här också. Så man kan ha ett filter för fakturaunderlag som man vill räkna om innan nästa faktura. Så ser man har några sådana. Och generellt så är retroaktiva korrigeringar enkelt att hantera med det här systemet. Bra, då ska vi gå tillbaka och avsluta. Det var det jag hade idag. Det var processen för fakturering.
Jag har inte visat CSD, det tror jag alla som är med idag är bekanta med hur det fungerar. Men det här är ju då hur man skapar fakturaunderlagen för elhandel om man använder Synnyd. Tack för idag. Har vi några frågor? Se att det kommer en fråga från Åsa här. Se Åsa, hade du någon fundering? Spara den. Ja. Och det är ju med frågorna. Har ni funderingar eller någonting ni vill gå igenom mer så är det bara att höra av er. Så tar vi det vid sidan om också. Japp. Och nästa webbinarie. Just det. Nästa webbinarie handlar om prognoser och kommer gå av stapeln den 24 november. Ja, det hoppas vi att ni deltar på. Och sen våra kontaktuppgifter. Jag tror att de flesta av er vet vilka vi är, så det är bara att höra av er. Och som sagt, vi hoppas att ni är med igen då i november. Tusen tack för att ni har tagit er tid och att ni har varit med och lyssnat på det här passet.